skjutningar och skador visar ingen överdriven respekt för serieledaren i början. Första skottet avlossar Joel Cedergren och Andreas Isaksson blir varm direkt. Djurgården inleder lite avvaktande, men en hörna förändrar matchbilden. Anders Frisk blåser straff när Toni Koivisto inte kommer fram. Och framstiger Kim Källström och gör 1-0 till Djurgården, Kims 12:e mål i år. Sundsvall jobbade fram 4 hörnor i första och det var inte heller förgäves. Kvitterat 1-1 av Öyvind Svenning. Wallerstedt nickar, Isaksson fumlar och Svenning får dit ett ben och bollen klart över linjen. Djurgården hade också 4 hörnor, en av dem gav straff. Och vid den sista får Johan Arning en fantastisk träff med vänstern. Ett riktigt drömmål, 2-1 i sista minuten och Djurgården till halvtidsledning. I andra halvlekens inledning får Djurgården en utmärkt chans att gå ifrån ytterligare. Schertenauden undviker offsiden. Kalle Ståhl på mållinjen, Andreas Johanssons läge än bättre. Ståhl står rätt igen. Sundsvall skapar sitt på fasta situationer. Men Andreas Isaksson är vaken och nu börjar Djurgården hitta in bakom Sundsvalls backlinje, Babi Stefanidis. Stefanidis tillbaka efter skada, osynlig långt in i matchen, men kolla klacken till Denauden som får fritt fram. Och som vanligt är holländaren bergsäker hans 9:e mål på 8 matcher i Allsvenskan, 3-1 Djurgården. Och nu går det lätt. Sundsvalls försvar stilla på linje och du utnyttjar Jesper Blomqvist som gör sitt första allsvenska mål i Djurgården och Djurgården vinner med 4-1 och guldsmaken, den blir allt tydligare. Djurgården behåller sig starka grepp här och det är inga större förändringar vare sig i toppen eller botten. Elfsborg upp 2 placeringar, AIK, Örgryte och Hammarby upp 1. Halmstad, Örebro och Göteborg ner 1. Sportnytt kommer alldeles strax efter oss, givetvis med fokus på VM-fotbollen. Och Ola och Thomas har ni mer utav på webbkrönikan.